Välkomna. Jag heter Johan Westman, är vd på Öresundsinstitutet som är en dansk-svensk kunskapscenter. Vi är här för att tala om en ny analys och läget när det gäller ID och gränskontrollerna mellan Sverige och Danmark. En fråga som är oerhört laddad när man kommer hem till Skåne. Öresundsinstitutet är då ett dansk-svensk kunskapscentrum. Vi jobbar non-profit utan vinstintresse. Vi finansieras av ett drygt hundratal medlemmar, stat, regioner, kommuner, universitet och inte minst enskilda företag. Vi jobbar med analys, faktamöten och med den egna nyhetsbyrån News Öresund, som jag hoppas ni får nyheter ifrån. I höstas möttes alla vi skåningar av en mänsklig tragedi, av en flyktingtragedi, som blev vår vardag. På Malmö central, när jag tog tåget in till jobbet. När man mötte efterhand som de blev fler, hur de samlas på Hyllie, hur det kom gränskontroller, hur det kom ID-kontroller. Ska vi se. Nu gick det en bild för långt här. Jag har fått veta att det ska finnas en sändare här, men den vill inte funka riktigt. Ja, vi hoppar över. I alla fall i Hyllie och Kastrup, de två stora stationerna som alltid varit våra pendeltågstationer. De blir plötsligt gränsstationer med galler, nät, kontroller och inte minst att det tog väldigt mycket tid. Många av de pendlare ni kan möta på Facebookgrupper som pratar om hur jobbigt tillvaron har blivit. Många har förståelse för att kontrollerna kan behövas. Men många känner varmt för den mänskliga tragedin. Många känner att man inte har ordnat praktiska lösningar så att tillvaron fungerar med gränskontroller. Och vi gjorde en stilla fundering. Tänk om det varit så att Uppsala hade legat i Danmark istället. Hur man haft det från Stockholm? Ja, men då hade man faktiskt, när man tar tåget, så har man inte kunnat åka direkt från Stockholm hem till Uppsala. Man har fått kliva av på Arlanda. Man har fått gå upp i terminalbyggnaden, ner på nästa perrong, visa ID och ta nästa tåg. Och sen när man kommit till Knivsta, då skulle man stanna 10 minuter för att polisen kom på och kolla ens ID en gång till. Och om man då bodde utanför Uppsala på andra sidan, ja, då stannar plötsligt tåget i Uppsala 10 minuter för att invänta nästa avgång i tidtabellen. Det har varit en verklighet som har varit närmare om man pratar ett Stockholmsperspektiv. Och man kan göra samma jämförelse med de flesta stora städer. Hur var de grannstaden läget i landet jämte? För det är det så det är i Malmö och Lund. Att vår största grannstad ligger på en annan sidan gräns. En gräns som vi försöker ta bort. Nu ska jag lämna ordet vidare till Britt Andresen. Som är vår chefanalytiker på Öresundsinstitutet. Britt, du har precis publicerat en ny rapport som finns här ute på borden omkring för den som vill ta, som handlar just om effekterna av gräns- och ID-kontrollerna. Lite sen efter en stund efter din presentation så kommer Karin Winter från KTH och presenterar en analys som kom förra månaden där pendlarnas perspektiv kom med. Och den som är lite nyfiken på intervju med alla aktörerna, så finns det också en alldeles specialutgåva av News Öresund som också ligger ute för alla er som vill ta för sig och läsa mer. Men Britt, nu är ordet ditt. Ja, tack. Nu får jag se om jag kan göra det rätt. Jag ska rikta mot en prick i fönstret där. Jag tror att du har en stolpe emellan så de rörde lite ditåt. Okej. Och vilken knapp är det? Nu har du faktiskt flyttat den. Oh, ja, där var den ju. Varför har vi gjort den analys? Öresundsinstitutet har jobbat med analyser av Öresundsregionen i mer än 10 år. Och vi har isär kollat på hur integrationen mellan Sjælland och Skåne har utvecklat sig sedan vi fick Öresundsbron. Så för oss så var det helt naturligt att kolla på vad är det för några konsekvenser som ID-kontrollerna och gränskontrollerna har. Och vi kan säga att det är de otillsiktade konsekvenser som vi analyserar. För vi analyserar
inte hur många asylansökare som har kommit till Sverige och hur det påverkar den regionala och den kommunala ekonomin. Det har vi inte analyserat, och vi har inte heller analyserat om den lag om ID-kontroller fungerar efter det syfte som det är med lagen. Men det vi har kollat på, det är hur ID och gränskontrollerna de påverkar integrationen mellan Danmark och Sverige i Öresundsregionen. Som ni ser på denna, så har vi fått gräns- och ID-kontroller på väldigt många ställen i Skåne och på Själland. Men vi har det som især berör oss, det är ju att vi har fått det emellan Själland och Skåne också. Så vi har ID-kontroller på Kastrup, vi har ID-kontroller i Helsingör innan att folk åker med båten till Helsingborg. Och vi har gränskontroller på Hylje och vi har det i Helsingborg. Tågen är drabbat mest av detta. För om vi ser på färgen och bilar som åker över bron, jamen, det dröjer 1-2 minuter. Det är inte ett stort problem alls. Men på tågen där pratar vi om att vi har gått ifrån en resa från Köpenhamn till Malmö C på tidigare 35 minuter. Och nu är vi uppe på, ja, i värsta fall 22 minuter om det inte är förseningar. Ja. Det första man gör, det var den andra bilden, nu ser jag mig blåta tillbaks. Det kan jag inte, men man går upp när man ankommer till, om det är någon här som inte har prövat att åka med Öresundståg, så tar vi lige en tur över sundet, över Öresundsbron. Man kliver över tåget på Kastrup Airport, går upp i ankomsthallen, kryssar över, ned till spår 1, visar sitt pass, nationale ID-kort eller körkort. Så går man ned här på spår 1, och som ni ser så är det väldigt mycket trängsel i rusningstiden, och det beror på att man har gått ifrån, tidigare hade man hade 6 tåg i timmen, nu har man bara 3. När man ankommer 12 minuter senare, men till det här bytet på Kastrup, där har man 9 minuter, men inte hinner med på 9 minuter, eller om det är väldigt mycket trängsel, där tar det 29 minuter. 12 minuter senare, när man åker från flygplatsen, lufthavnen, ankommer man till Hylje. Och där får man stanna i 10 minuter, för där kommer polisen in och gör den andra kontrollen. Och det är ju gränskontrollen, det som vi har här. Och för dem som kliver av tåget, så får man gå igenom en sluss, och där har vi också gränskontroll. När man väl har tagit sig helt in till Malmö C och man ska åka vidare, så stannar tåget i drygt 12 minuter. Så det är en väldigt lång resa som man har fått när man åker med tåget över sundet. Och vad har det så för effekter? Om vi tittar på arbetsmarknaden, så ser vi att den har krympt väldigt mycket. Om man ser på hur många arbetstillfällen kan man nå på en timme med tåget från Malmö C, så når man 3032. Ah, det är väldigt svårt med svenska siffror när man är dansk. 332.000 färre arbetstillfällen når man inom en timme från Malmö C. Och det är en minskning på 42%. Så det är väldigt mycket. Och om ni tittar här, så ser ni det röda området. Det är vad man kunde nå i 2015, och det gröna området, det är det som man når idag. Och som ni ser, man hinner ju knappt nog. Man når till Örestad, och så når man in längs metrolinjen in till centrala Köpenhamn. Ja. Om vi så tittar på Malmö stad, så ser vi alla de svarta eller de mörka områden här. Det är de områden i Malmö som har förlorat flest jobb. Om ni tittar lite och känner Malmö, så ser ni här, där har vi, kan man, nej, jag vågar inte försöka någonting med den här, men ni ser den första, det är Hylje station, vi har Svågertorp, och den stora blå klatt vi har uppe, det är Malmö C.
Så det är runt, det är de stationsnära områden där man har mistat tillgängligheten till väldigt många jobb i Danmark. Och det beror såklart på att om man kommer längre ut så hade man redan innan ID-kontrollerna en restid på mer än en timme. Så i förvägen ligger vi med en förhållandevis lång restid. Men den har så blivit mycket längre. Om vi istället tittar på Lund så ser vi att från det centrala Lund där når man 193.000 färre arbetstillfällen i Danmark. Och det är en minskning på 33%. Och igen så ser ni den blå blågröna klatt. Man hinner bara inom en timme hinner man bara de jobb som ligger i Kastrup omkring lufthavnen. Det är det eneste man når. Så i och för sig så kan man säga att Köpenhamn är inte längre en del av arbetsmarknaden i Lund med ID-kontroller. Det är den längre restiden som är problemet här med tågen. Det är inte så mycket kontrollerna i sig själv. De tar inte så särskilt lång tid. Om vi har räknat på hur många timmar som de tågresande de använder varje dag på enten att byta tåg eller stå och vänta på att det kommer ett tåg eller sitta i tåget och vänta på att man kan få lov till att köra. 6660 extra timmar bruger de tågresande tillsammans per dag i tåget. Om vi räknar det om till kronor och öre, det kan man göra på samma sätt som man beräknar värdet av nya infrastrukturinvesteringar. Där kollar vi på vilka vinster har vi om vi bygger en ny motorväg, en ny bro. Där kan vi göra exakt omvänt här. Vi gör motsatt. Nu har vi en längre restid än den kortare restid. Så vi har beräknat det till 152 miljoner kronor det första halvåret med ID-kontroller. Det har de tågresande, det har de förlorat i extra restid. Här där har vi inte räknat med effekter på arbetsmarknaden eller dynamiska effekter, ingenting alls. Det här det är bara restidsförlängningen. Per år blir det 296 miljoner. Och det är beräknat med svenska tidsvärden, kalkylvärden. Och om man räknar med danska så blir det väldigt mycket högre faktiskt. Det här det är ett väldigt olyckligt sammanfall som vi har här. Dels så fick vi i hösten 2015 väldigt stora mängder asylsökande som kom via Öresundståget och Öresundsbron till Sverige. Så ja, om man inte kunde ta emot flera asylsökande i Sverige så måtte man göra någonting. Samtidigt så har vi en station ude i Kastrup, hvor vi nu har ID-kontroller, som har en begrænset kapacitet. Det er, ja, egentlig, om man er lidt fuld, så er det ikke en egentlig station. Så er det bare på dansk kalder man det for et trinbræt. Det er jo bare en station, hvor der løber to spor imellem, og så har man en perron på hver side. Om man har det mere kapacitet, fire spor, der ville det have været en anden situation, og der kunne man måske have haft bedre plads til at have en ID-kontrol. Samtidig er det også ulykkeligt, at de her asylstrømme kommer over en bro, hvor vi faktisk også har rigtig mange pendlere. Mere end 15.000 per dag. Mere end 32.000 rejsende på Øresundstoget per dag. Og mere end 95.000 over hele Øresunds strækket, om man tager med dem, der som åker bil over broen og rejser med færgen imellem Helsingør og Helsingborg. Den løsning, som man har valgt, Skånetrafikken og DSB, det var den eneste, som de kunne nå at gennemføre på den korte tid, de havde. Men det er også en vældig sårbar løsning. Om der er størninger i trafikken, eller om ja, der er et togsæt, som brokker ihop, ja, der bliver der vældig mange forseninger. Så, og der, ja, vi har også togmateriel, som er 16 år gammelt, og det sorgner renovering, så der er ofte fejl på togen. Vi har også et dilemma her. Det bedste for regionen, det ville være, om man tog bort ID og grænskontrollerne. Men om vi ikke kan det, hvad gør vi så?
ska vi prata om att vi ska ha tillfälliga lösningar eller permanenta lösningar. Och det är här hvor vi får det här dilemma. För det är ingen som vill lösa det här problem eller försöka komma med förslag till lösningar. För om man gör det så accepterar man också att det här är en permanent situation. Och det är ingen som önskar att det ska vara en permanent situation. Samtidigt så är det också en fråga som vi inte kan lösa på regional basis alene. Vi har brug för den nationella insatsen. Tänk om vi ska ha gränskontroller i ID-kontroller i 4-5 år. Jamen, där behöver vi att bygga extra spår. Eller man kan bygga perronger i Kastrup vid de godsspår som redan är där. Så får vi mer kapacitet. Men det är ju inte en regional fråga att investera i infrastruktur. Det är en national fråga. Just nu så vet vi att trafikoperatörerna de kollar av om det går att få 10 minuters drift tillbaka i rustningstiden. Så kanske det kommer att se lite bättre ut hen under hösten. Mina slutsatser. Arbetsmarknaden krymper. Och det är alla de siffror. Ni får hjälpa mig lite med dem. Ni ser dem. Restidsförlusten på nästan 300 miljoner kronor om året. Och så det här olyckliga sammanfall vi har med över Öresundsbron. Med det här inbyggda dilemma som är riktigt svårt att få löst. Tack så mycket, Britt. Ja. Men innan du går ner, du sätter ju punkt just på ett dilemma att hur länge kan man anse att en tillfällig kontroll är tillfällig? Nu har du förlängts ID-kontrollen till och med 3 november och pendlarna som vi strax ska höra har det väldigt jobbigt. Så att det du pekar på är egentligen när vågar man fatta ett politiskt beslut om att göra större insatser. Ja. Vi hade ju faktiskt en besökare från Lunds universitet i veckan som spontant sa okej, jag fattar att det kan behövas, men man måste fixa det. Och då får man staten betala några miljarder för att ordna en fungerande infrastruktur, var en spontan forskarkommentar. Alltså att det kan behövas ganska stora insatser. Och du pekar på Kastrups väldigt låga kapacitet. Alltså det kan behövas till med svenska pengar på att investera tillsammans för att få en struktur. Ja, men så jag såg på det. Det är ju också en Sveriges näst största lufthavn. Det är ju Kastrup. Om man ser på hur många det reser ut från Kastrup. Och Nordens största. Och den enda som ligger en huvudstad granne med ett annat land. Ja. Men nu ska vi hälsa Karin Winter välkommen upp på scenen. Karin, du har gjort något väldigt intressant. För du har inte räknat på siffrorna utan du har pratat eller haft kontakt med pendlarna, passagerarna. Ja, men det stämmer bra det. För det är ganska många du har haft kontakt med också. Ja, dels har jag gjort en enkätundersökning, så då har jag inte haft så här personlig kontakt. Nej. Även om jag var ute då och gjorde lite reklam för den undersökningen. Så då var jag på tågen några dagar och åkte fram och tillbaka och delade ut små flyers. Så jag pratade med ganska många så i trafiken. Och sen har jag också gjort djupintervjuer med ett antal personer för att få lite extra kött på benen. Och ni som är extra nyfikna så finns Karins analys. Den ligger också här ute på borden. Går att plocka med sig. Den ligger också på institutets hemsida så att ni kan ladda ner den därifrån. Men varsågod och berätta, för jag har förstått att man sagt att 64% av pendlarna känns väldigt stressade, så du visar ett mänskligt dilemma, inte bara ett samhällsekonomiskt dilemma. Nej, precis. Som Britts intressanta rapport liksom speglar det här övergripande, vad betyder det här på mer aggregerad nivå, så försöker jag istället försöka beskriva vad betyder det här då för dem som drabbas mer personligen. Så. Varsågod. Tack så mycket. Ja, och jag heter ju då Karin Winter och är anställd av Trafikverket men har förmånen att vara industridoktorand på KTH, huvudsakliga delen av min tid. Och håller just på med transportforskning och sociala dimensioner av transportrelaterade beslut. Så det gjorde att jag tyckte det var jätteintressant att försöka se vad det innebär det när det blir en sån stor förändring i tillgängligheten. Och det var då jag drog igång den här studien. Och den gjorde jag ganska snabbt, för jag tänkte, ja, men det här kan ju inte hålla på så länge. Här måste man skynda sig och samla ihop vissa resultat medan det pågår. Så att jag var ute redan i februari och hade den här enkätundersökningen. Och sen i mars så gjorde jag intervjuer. Så att det också kan man ju ta med i bakhuvudet när man ser på de här resultaten, att det var ganska tidigt. Och sen händer det väl saker under vägen, kanske både att man i viss utsträckning kanske vänjer sig, men också tvärtom att man kroknar mer och mer.
Och det jag håller på med att titta på då var liksom både, ja, men vad av de här olika förändringarna som Britt beskrev då, är det som man har upplevt som mer eller mindre besvärliga? Vad är det som är värst, så att säga? Och också lite grann försöka förstå hur man på olika sätt har försökt anpassa sig till den här situationen. Och sen, inte minst då, vad är det, har det inneburit, vad för konsekvenser för olika individer? Så det har jag kikat på. Och då ska vi se. Det som det här handlar om. Nej. Det var där bakom. Nu. Det som liksom det här har kommit att handla om har varit dels trafiksituationen, som jag tycker Britt beskrev väldigt bra på olika sätt. Men sen så har det också, och det var det som jag nästan frågade i huvudsak om. Nej, oj. Ja, så gör vi. Sen har det också handlat om själva kontrollerna i sig på olika sätt. Det har också varit ett material kring det. Och sen också hur den här förändringen har genomförts. Så det var liksom de tre pusselbitarna som de här studien kom att handla om. Och hoppar vi då på det här med trafiksituationen, så precis som vi har hört här tidigare, så längre restider är någonting då som väldigt många, 82% av tågpendlarna uppger sig vara mycket påverkade av att restiderna har blivit längre. Och något fler ändå säger att det här att man har gått från att det har varit 10 minuters trafik tidigare till att det nu är 20 minuters trafik. Också en sån jättestor påverkan av. Och sen som grädden på moset, så att det är så stor osäkerhet om när man kommer fram. Och att det varierar så mycket. Och det här blir ju på något vis en liten ond cirkel då. För att har man missat en avgång så är det 20 minuter till nästa. Och förut var det bara 10. Så att, sammantaget så är det här ett stort problem. Men utöver det så är det också ganska mycket som man känner sig påverkad av. Att själva resans kvalitet på olika sätt har försämrats. Tidigare har... Det är klart, det har inte varit helt friktionsfritt förut heller. Men jag uppfattar ändå att det är ganska många som beskriver att restiden har varit en sorts kvalitet. Man har kunnat sitta där i ganska goda ro, man har fått sitt plats, det har fungerat hyfsat bra. Man har kunnat läsa, man har kunnat jobba, man har kunnat slappna av. Och några säger att jag hade inte klarat mitt jobbiga, ansträngande jobb om det inte hade varit för den här liksom mentala pausen när jag, innan jag kommer hem, så har jag liksom rensat ut under resans väg. Så resan har varit bra på många sätt som jag uppfattade. Men nu ser det väldigt stor förändring när det är enorm trängsel både på perrongerna som man ser här och även i tågen och ont om sittplatser och så. Och också den här liksom mentala, att det är många som känner att de både själva är stressade och att andra är stressade, och så är det de här spegelneuronerna där som studsar fram och tillbaka och är mycket mer irriterad och obehaglig stämning. Så det påverkar också. Och också förstås att resan har blivit så här upppackad. Så att man är mycket mer hela tiden på väg och ska byta och ska göra ändringar. Så det är också, förutom det som handlar inte bara om tid, som det som man har kunnat räkna på samhällsekonomiskt, utan det finns också andra aspekter av det här. Men tiden är ju ändå en viktig del i detta. Titta! Och 71% av de som tågpendlar säger att de är mycket påverkade av att ha mindre tid hemma. Vilket då inte är så konstigt när det har blivit så pass mycket längre restider. Och då tänker jag att det handlar både om det här att restiden i sig har blivit längre. De flesta har ju fått en halvtimme mer, som ibland blir 40 minuter, som ibland blir en timme och så vidare. Men också att just det man förut har kunnat göra medan man reste, det får man ju på något vis klämma in någon annanstans i sin lilla tidsbudget. Och sist men inte minst, i och med att resan är så pass ansträngande som det nu är, särskilt om man liksom står så där och håller i sig och inte knappt får luft, och sen så ska man snabbt av och så ska man springa och så ska man komma först i nästa led och så där, som folk gör, så har man också kanske ett ökat behov av återhämtning när man väl tar sig hem så småningom. Så ska jag. Ja, det finns jättemycket att säga om detta. Men nu har vi inte så mycket tid här. Du vinkar till mig sen när jag säger... Ja, bra.
Om vi då hoppar över till de här kontrollerna, så de är ju klart en del av det här kruxet med att resa, om man ska passera, om man ska komma ihåg att ha sitt ID med sig. Och det finns massvis av historier om hur krångligt det blir när man har glömt passet och inte kommer hem på kvällen. Men därutöver tycker jag mig också se i det här materialet att kontrollerna för många har ett väldigt starkt symbolvärde. Och att det finns de som känner sig mer eller mindre personligen kränkta eller får obehagliga känslor av att passera själva kontrollen. Och det kan som både vara att kontrollen så att säga symboliserar, det kan vara Stockholm har kommit hit och gjort en gräns mitt i vår region som förut fungerade. Det kan handla om att man associerar till det som händer i Europa, den osäkerheten man känner, vad är det som händer. Man tänker på människor som kanske befinner sig på Medelhavet och så. Så det är liksom alla möjliga olika associationer. Och det är förstås väldigt varierande från individ till individ om man, hur man tänker där. Men det är många som har den sortens funderingar. Plus att man tyvärr också ser att det är en del individer som beroende på etnicitet eller utseende eller så känner sig mer personligt, att alla andras galant slinker igenom den här kön och sen så ska de varje dag stå och titta extra mycket i mitt pass och så tittar de på mig och andra passagerare som också kanske står och funderar på om jag riktigt hör hit och är en Öresundsbo och så här. Och just det där att vara Öresundsbo märker man också att det är en väldigt stark identitet för många. Jag börjar fråga så här, men tänker du på dig själv som svensk eller dansk? Nej, jag är Öresundsbo. För många är det väldigt viktigt, och det är också så att det faktiskt ser ut så att man har familj och släkt och vänner och så på båda sidor sundet. Så det är liksom en vital koppling som är avskuren. Nej. Så. Och sen så var det själva det här genomförandet som folk också i väldigt stor utsträckning är väldigt upprörda över. Det sätt som man tycker att den här förändringen både har blivit införd på väldigt snabbt, och det kanske man i viss utsträckning kan förstå. Men det man har väldigt därutöver svårt att smälta är väl att det inte har skett några förändringar, utan att det har fått vara på det här väldigt provisoriska sättet som många upplever det på. Månad ut och månad in och ingenting händer, om man tycker att de här stora förändringarna i grundlagen, det kunde man liksom ta över en natt, men sen får det vara som det är på något vis. Och man känner också att det inte finns riktigt någon organisation som är intresserad av vad är det som händer här. Och hur pendlarna upplever det. Man skulle önska som pendlare att man blev tillfrågad. Man tycker att det är vi som reser varje dag. Det är vi som vet hur det är. Fråga oss. Så det finns väldigt sånt underskott och längtan efter kommunikation på olika sätt. Ja. Och det är ju sånt där som man kan tycka som så här spontant att det kanske man kunde ha fixat. Det är kanske inte så lätt att ordna allt det här andra, men att kommunicera, det kostar kanske inte så mycket i sammanhanget som att bygga om Kastrup eller något. Det var en konst det här. Ja. Och ska man säga någonting väldigt, väldigt kort liksom om vad det här får för konsekvenser då i folks vardag, så förutom det som vi redan har varit inne på, att det är väldigt många som upplever tidsbrist på grund av det här. Och hur stor den är beror ju dels på hur lång restidsförlängning man har fått förstås, men också ser man starka samband med vad man har för livssituation. Så att är man i värsta fall ensamstående förälder och ska ha barn och hämta och lämna eller så är det klart att det blir kärvare än om man är singel och inte har någon annan att ta hand om. Och det förstår ni väl. Och som du nämnde då, så stress, väldigt stor andel som är, säger man är mycket påverkad av stress och att man är mycket tröttare än vanligt. Och där sticker ju då både barnfamiljer och kvinnor ut lite extra i det här statistiska materialet. Man kan också se att det har fått just hos barnfamiljerna påverkan på, ja, förstås hämtning på dagis, men också att det har blivit lite mera konflikter hemma. Det har blivit diskussioner och förändrade roller i familjerna. Kan man också föreställa sig. Men det är som inte, förutom att det är mycket då liksom på hemmaplan som påverkas av att en är borta mycket mer och man inte vet när den kommer kunna komma hem och hur blir det idag och hur gör vi, så märker man också effekter på jobbet.
Och i alla fall i de här initiala skedena så har ju många då, som kanske då måste gå lite tidigare, försökt jobba mycket, mycket mer intensivt när man är på jobbet och man kan shoppa över lunchen och man liksom fokuserar och också kanske känner viss press på sig att man nästan måste vara lite duktigare än vanligt för att visa att man klarar det här trots alla problem. Så att, ja, det har fått ganska stora konsekvenser. Och sen mera, och det har varit mer än direkt. Och sen mer långsiktigt då, så är det ju också många som börjar fundera på hur klarar man det här framöver och hur länge ska det här hålla på. Och när jag gjorde det här då redan i februari-mars så var det en ganska stor del som sa att de funderade mer på framtiden och hur man ska göra. Men då var det fortfarande en ganska liten del som hade aktivt börjat eller redan bytt jobb eller bostad. Och det kan jag tänka mig att det där är någonting som de som befann sig i det här facket, att man funderade, har nog vid det här laget börjat kanske bli mer aktiva i att hur gör vi nu då för att det här ska fungera. Och det var också många som sa det att ja, men vi kanske står ut till sommaren. Och så ville man inte ens tänka att det kunde vara längre än så. Det tror jag är sista bilden. Blir det bra? Nej, oj, var den hoppar iväg den här? Ja. Jag tänkte bara avsluta med den här, för det handlar ju inte bara om det här med byta jobb och arbetsmarknad och bostad och allt vad det för med sig, utan det handlar ju också om just det här. Alla de här relationerna. Som, vi har en bro, men det är så många relationer, så många sociala kontaktnät som spänner över det här sundet. Och som också, det är kanske det som är mest hjärtskärande i de här historierna. Till exempel barn som har pappa på ena sidan och mamma på andra sidan. Och plötsligt kan man inte åka som vanligt. Eller man har den man är kär i bor på andra sidan. Och man brukar åka dit varje dag och sova hos honom på natten. Men plötsligt går inte det. Så att, ja, det finns mer än samhällsekonomiska effekter. Precis. Jag tycker det är väldigt värdefullt med personliga. Jag måste bara fråga dig. Ja. Uppe i Stockholm i senaste tiden så får man en kommentar att ja, men vi har också förseningar i T-banan och pendeltågen. Är det inte bara lite klagomål i allmänhet? Alltså, vad reagerar du på en sån kommentar efter att ha sett alla svaren? Alltså, jag tänker att, för jag jobbar ju också med i Region Stockholm. Så ja, jag liksom, ja. Och jag tycker nog att det finns en del likheter. Ja. Och att det här också kan lära en del om hur situationen kan vara i Stockholm för en del personer. Mm. Och sånt som man kanske liksom tar för givet och inte knappt tänker på. För man är så van att man är i de här miljöerna och hur jobbar de med. Men samtidigt så ska man ju ha klart för sig att här har man ju fått någon slags förtroende för att det här ska fungera och det har beskrivits och nästan gjorts reklam för att passa nu på att utnyttja hela Öresundsregionens utbud. Och har man byggt upp sitt liv utifrån att det ska gå att resa på ett visst sätt, då slår det ju hårt när man inte har vetat om det. Plus att de här restiderna som man ser både i din och min undersökning att man är uppe i, så ligger man liksom över det som man inom trafikforskning normalt säger, att där brukar man prata om 45 minuter, kanske upp mot en timme i storstad. Det är liksom det här, där är det många som är intresserade av att pendla och sen viker siffrorna ganska kraftigt. Mm. Och det är många som har fått rejält längre tid än så. Om du skulle vilja ge ett personligt tips till politiker på riksnivå, vad är det viktigaste de ska tänka på, tycker du? Ja, nu har jag ju pratat med pendlarna och jag tycker att det känns som att det som jag sa innan, att åtminstone ta det här på allvar och att föra en konstruktiv dialog och se vad man kan göra. Och det kanske inte är antingen som det är nu eller en permanent lösning. Man kanske kan göra andra små steg som ändå gör att det fungerar bättre. Mm. Men att det var mån om den kommunikationen, det tycker jag känns angeläget. Nu ska jag be dig att vara kvar på scenen här. Okay. Och så ska jag bjuda upp Per Tryding som är vice vd i Sydsvenska industri- och handelskammaren, ska man säga, inte korrekt. Och jag ska bjuda upp Magdalena Nor som är regionchef i konsult. Ni får tekniska mikrofoner och dela som två goda kompisar här. Så nu står jämte varandra. Så ställer du det här borta, tänkte jag lite så. Och sen så ska vi också även uppritta lite för att vi ska kunna prata. Magdalena, ni jobbar med rekrytering. Så ni möter ju faktiskt de som vill jobba på andra sidan eller företag som behov. Vad har ni mött för reaktioner? Ska vi först se om den här är igång. Det är den. Men det är helt riktigt. Vi arbetar ju med bemanning och rekrytering och väldigt nära över sundet. Av den anledningen att det finns väldigt många företag som behöver
kompetens som inte finns på den egna sidan, utan man vänder sig till kollegorna på andra sidan. Och vi har till exempel också själva Öresundsbron som en stor kund som ju behöver svenska till vissa uppgifter och danska till andra. Och vi vet aldrig riktigt var de befinner sig rent fysiskt, därför att man jobbar helt integrerat. Och vi fick ju bekräftat på ett seminarium vi båda var på siffror då, faktiskt statistik. Det är en känsla vi har haft ganska länge, jag och mina danska kollegor, svenska och danska kollegor, att mer kvalificerade, tyngre jobb, tyngre tjänster, så är det ju många svenskar som jobbar i Köpenhamn på internationella huvudkontor, FN-organ och så vidare. De fortsätter att söka jobb. Men hur åker de till jobbet? De kör bil, ja. Exakt. Mm. Och det är ju mitt råd till alla som jag pratar med som undrar hur är det att jobba i Danmark. Jag har själv jobbat 4 år i Köpenhamn. Mm. Jag bodde utanför Malmö då, liksom idag. Mm. Men jag bilpendlade för att jag körde ju så mycket runt i landet. Och det klarar man. Men idag så säger jag ju till folk att ska du ha ett jobb i Köpenhamn så ska du se till att du har en lön som gör att du har råd att köra bil. Men det är också grupper som inte har den lönen. Exakt. Och det handlar om butiksanställda, restauranganställda, serviceyrken. Ja. Vad har du märkt för tendens där? Det är ju det som vi såg i statistiken också, att där har det väl sjunkit med om det var 20-30%. Mm. Alla dessa ungdomar i Malmö som vi vet så väl behöver ett arbete, de söker inte jobb längre i Köpenhamn. Därför att de är helt beroende av tåget, ja. Och de läser alla skräckhistorier om hur svårt och komplicerat det är. Och vi märker det oerhört tydligt. Vi skulle kunna skicka hundratals unga malmöbor att arbeta i Danmark om de bara sökte jobbet. Men det gör de inte längre. Och statistiken vi pratar om, det är informationstjänsten Öresund Direkt som era rådgivningskontor och en webbsajt. De har en jobbsökningssida på webben och där har de fått faktiskt något fler förfrågningar, men inte på servicejobben. Inte, där har det minskat. Besöken på deras informationsmöten har minskat. Mm. Men de märker också av den här skillnaden att de högavlönade specialistjobben fungerar fortfarande efterfrågan på och intresset för. Mm. Och de får ju ofta hjälp av arbetsgivarna dessutom. Det har varit busslösningar till Färring, läkemedelsbolaget. Mm. Det har varit billösningar ni pekat på. Ja, man kan väl tillägga där också att det var ju statistik från Jobbindex som är den största sajten för jobbsökande i Danmark. Det är väldigt tydligt. Och vi har ju, vårt jobb är ju att få matchningar att passa. Att vi har den här kompetensen och vi har den här efterfrågan. Och där måste vi idag tala ännu mer med våra danska kunder som behöver svensk arbetskraft om att ni kanske får rucka på detta. Mm. Ni kanske måste ändra detta. Kan man utföra det från ett kontor i Malmö och arbeta mot Danmark? Och så vidare. Men det innebär att då finns det ju ganska många aspekter. Du pratar om en jämställdhetsaspekt, att kvinnorna har varit känsligt mer stressade. Du pekar faktiskt på en social aspekt, att låginkomsttagarna har ett annat läge som ofta av ekonomiska skäl är mer hänvisade till tåg. Ja, alltså det är både ekonomiska skäl att helt enkelt kommer man upp i en viss volym i att köra över bron. Det kostar ju att ha en bil, det kostar att köra bil över bron. Mm. Igen och jämför med vad det kostar biltullar i Stockholm och sånt. Men det kan vi ta en annan diskussion. Ja. Det är väldigt dyrt helt enkelt. Men också den här sociala aspekten med att specialisterna kommer att klara sig på något sätt i alla fall. Men det är alltså väldigt många ungdomar som hade behövts i servicesektorn i Köpenhamn. Men de går kvar arbetslösa i Malmö idag. Och då ska vi notera att det är alltså en perfekt matchning. Det är hög arbetslöshet i Malmö. I Köpenhamn så är det på väg med arbetskraftsbrist i allt fler sektorer. Så egentligen så skulle man få så många som möjligt att pendla över. Nu tänkte jag lämna frågan vidare till Per Tryding. Det känns som att du upprörd nästan arg i vissa ögonblick när du pratar om detta. Ja, är det så konstigt? Men berätta lite. Hur resonerar du? Nej, men det handlar väl om flera saker. Men på en gång så att säga. Va? Det viktigaste är väl dock det vi har pratat om här nu. Att marknaden har krympt. Den lokala arbets- och bostadsmarknaden har krympt. Det har väldigt stora och långtgående konsekvenser för hur ekonomin fungerar i regionen. Mm. Och detta är ju den största, potentiellt sett är det den största nordiska regionen. Men rejält sett är det inte det. Därför att vi kommer liksom inte åt den. Vi kommer bara åt den om vi får bättre regler. Vi kommer bara åt den om vi har bra kommunikationer. Och nu tas en hel del av det vi har åstadkommit tillbaka. Och det är det som gör att det blir stor frustration. Men än så länge har vi inte märkt så väldigt mycket hos företagen. Det är väl lite som ni pekar på, mer pendlarna och resenärerna och de anställda fortfarande som tas mellan. Ja, det är en hel del företag som har märkt det ganska påtagligt. Men det fungerar så med företag att det finns en gammal kliché som säger att alla företag går bra, men alla branscher går dåligt. Det vill säga, man går inte ut och pratar om sånt. Nej. Här. Det går dåligt för mitt företag, det vill man inte säga som vd. Nej. Men jag har pratat med många företag som är djupt bekymrade över detta. Dels för att de har
rekryteringsproblem. Vi ska veta att den skånska arbetsmarknaden har vänt upp som tåget. Precis när detta hände höstas, när vi gjorde mätningar, så var det de starkaste ökningarna i Sverige. Var i Öresundsregionen. Lite grann på att vi har dragits ner av den danska arbetsmarknaden. Mm. Och vi började få tillbaka det. Så det kom på så sätt exakt fel i tajmingen. Mm. Och sen har du den lite större frågan, bortsett från personalförsörjningen på kort sikt. Det är liksom, kan man betrakta detta som en stabil, stor marknad? Mm. Det vill säga, är det attraktivt för investeringar och sådana saker? Många företag har investerat som flyger in från hela världen och som plötsligt ska visa pass. Mm. Det är ingen bra inledning på ett samtal. Är det andra konkreta kommentarer du har fått? För det är just att man inte har allmänna kommentarer, utan just att vad är händelser som påverkat ett enskilt bolag? Men det kan handla om att du har gått miste om en nyckelrekrytering. Mm. Och det blir subtilt då. För då om du sätter upp ett lite sämre fotbollslag än du skulle kunna göra. Mm. Förlorar du alla matcher? Nej, inte alla matcher. Mm. Det går lite sämre. Och när det går lite sämre på många händer så får det en stor effekt. Va? Mm. Det är därför den här lite svåra frågan om marknadspotentialen som har minskat är så viktig. Och den är också svår att räkna på. Vi bad ju en professor i Lund, Martin Andersson, försöka skatta potentialen, alltså potentialförlusten som man gjort. Va? Mm. Man kommer fram till att det ligger någonstans kring en halv miljard. Och ni som undrar, så finns även nämnt era analyser och siffror så att ni kan se helhetsbilden. Vi bara ju svek och Lunda professor räknade på det. Mm. Och då räknade vi på lite andra perspektiv. Vi hade hela Öresundsregionen, även bilarna och så vidare. Ja. Och framförallt bedöma den här potentialen. Det är stora pengar, men det är samtidigt lite abstrakt. Men vad det handlar om är att när man tar bort tillgänglighet så fungerar allt lite grann sämre. Mm. Så på varje individ är det ganska lite. Va? Men aggregerat blir det stora pengar. Så för marknaden blir det besvärligt. Du liknar Britt lite vid att bygga en bro baklänges. Att man nyttjar infrastrukturen sämre. Ja. Jag tycker det är väldigt intressant. För det som man har hört nu. Så hör man titt. Ja, men det är bara pendlarna det klagar lite. Och I klagar i Öresundsregionen. Ni kan väl gott stå ut med lite längre restid. Men när man ska investera i ny infrastruktur, så argumenterar man för hur stora vinster man gör. Om man förkortar restiden med bara med 10 minuter, så kommer vi att se ökad tillväxt och flera internationella etableringar. Och det är ju exakt samma sätt. Så det är inte för att pendlarna klagar eller företagen klagar. Men om man kan få vinster av att investera i infrastruktur, jamen, så får vi också förluster om man förlänger restiden. Och du nämner en bransch som är orolig för sommaren, och det är turistnäringen och lokala handeln. Ja, jag vet inte gång om jag fick nämna det, men det är i alla fall med i rapporten. Ja. För de är oroliga. För som svensk familj, var går du att åka till Tivoli med barnen om du inte vet om det tar en halv en timme eller en och en halv timme att komma hem med dina barn? Och Tivoli är inte så lätt att ta bilen till. Det är svårt att parkera. Nej, så tåget det är precis inne i centrala Köpenhamn. Så om du åker till Tivoli som svensk, där tar du som regel tåget. För det är ju lige på den andra sidan av hovedbanegården. Mm. Men generellt, turistbranschen är lite nervös för hur kommer det här till att hela sommaren till att förlöpa. Mister vi de här dagsbesökande färgerna, också hvis vi kikar lite ut i Trelleborg, men också Helsingborg, de är lite oroliga för om hinner de med? Nu kommer alla de här rejsande, som sommarrejsande, som inte har varit vant till att rejsa över sundet för. Blir det problem? Blir det långa köer? Så där är en oro både hos handeln och turismen. Så att vi kan få göra en ny mätning efter sommaren helt enkelt och se. Du säger att pendlarna funderar på till sommarkanten innan. Att det var någon sorts magisk gräns lite. Jag har fått en bild i alla fall då. Att man tänkte att man är mer inriktad på att stå ut i början och försöka hantera det på bästa sätt. Men på något vis ska jag tänka mig att det är ju ändå en process det här att börja fundera på om man ska bryta upp och om man ska byta jobb och så. Om man kanske får lite lugn andhämtning här i någon hängmatta. Så kanske man börjar ta de där besluten och börja förverkliga dem. Ja. Vi ska också passa på att ni i publiken har möjlighet att fråga. Vi ska ha hjälp av en mikrofon här ute i salen också. Är det någon som undrar någonting kring det hela?
Jag måste faktiskt ställa en fråga till dig, Sanna, som sitter här från Öresundsbron. Är ni oroliga för trafik? För ni vinner ju biltrafik, men ni är ändå oroliga för helheten, har du berättat för mig. Du menar hur vi förhåller oss till det faktum att tågen tappar passagerare? Jag får ju ofta, jag heter Sanna Holmqvist, jag är PR-ansvarig på Öresundsbron. Vår hållning är ju att vi tycker att det här är ett besvärligt problem. Vi tycker ju inte alls att det är bra att tågen tappar passagerare. Därför att bron är byggd för, det är ju biltrafiken som vi framförallt tjänar pengar på. Vårt uppdrag är att dra in pengar och betala in lånen för, som bron är byggd för. Men att integrationen stör alltihopa, hela regionen är ju uppbyggd kring att bron är en bil- och tågförbindelse och att båda delar ska fungera, att människor ska ha möjligheten att resa på båda sätt. Och det är ju det som stimulerar arbetsmarknaden, det är det som stimulerar bostadsmarknaden och det är ju det som är hela idén. Så vi sitter ju inte och bara ser bilintresset utan vi ser ju till helheten och tycker att det är ett bekymmer. Det kan jag kommentera också. Ja. Det är många pendlare jag har pratat med som väldigt medvetet vill leva mer miljövänligt och ser det som en del av sin livsstil att åka tåg just. Mm. Plus att man liksom har hittat en bostad nära en station och så. Så det blir också en sån där effekt. Och om man jobbar med stadsutveckling som jag också gör så är det ju ingenting annat man vill heller än att folk ska åka kollektivt av miljöskäl inte minst. Men också för att få till en tätstad. Så att det har ju sådana negativa effekter tyvärr. Mm. Men jag tänker, det vi pratar mycket om, vårt mantra här den här veckan i Almedalen, det handlar ju om en matchning av framtida strategisk kompetens. Och då glömmer man ju lätt att det handlar inte bara om sjuksköterskor och ingenjörer som man läser om, utan det handlar om busschaufförer och även sjuksköterskor, men även vårdbiträden. Och där är väldigt, väldigt många av dem som inte kan pendla längre. Och ska vi optimera arbetsmarknaden där vi har så olika förutsättningar i en huvudstad som Köpenhamn och en stad med en helt annan social sammansättning som Malmö. Vi måste samarbeta om vi vill få ihop det i den här regionen. Så att framtidsmässigt, matchningsmässigt är det här väldigt avgörande för hela personalförsörjningen framåt. Och det är oerhört viktigt, inte minst med tanke på arbetsmarknadsläget, diskussion om tillväxt. Per, vad tror du? Vi står ju som Britt pekar på ett läge mellan de kortsiktigt tillfälliga kontrollerna och att det börjar dra ut på tiden. Mm. Hur ser du på framtiden? Vad är din tro? Ja, då måste man förhålla sig också till vad lagar och regler säger och sådana saker. Man får ju ha tillfälliga kontroller. Mm. Och de sakerna som sker i Hylje är ju lagliga tillfälliga Schengen-kontroller. Mm. Och det var ju därför vi vände oss mot att man började snacka om att bygga perronger och sådana saker. Mm. För när man gör det så finns ju risken att när grejerna finns så ska man använda dem. Mm. Och det tror vi är olyckligt. Vad vi pratar om är att det här tillfället, vi tror ju också att detta är tillfälligt, eller vi är övertygade om att det är tillfälligt. Men man kan faktiskt utforma även tillfälliga lösningar på olika sätt. Va? Mm. Och det är det vi har pratat om, att det går faktiskt att göra det här på mindre ingripande sätt. Vad är din ideala tillfälliga lösning? Ja, det är ju att man har åtminstone klarat sig på ett stopp för att lösa detta för tågen. Det är tågen som tar stryk mest. Mm. Vi har ju ett av Öresundsinstitutets första nyhetsbrev eller första analyser heter Direktörernas bro. Det var väldigt, väldigt dyrt att åka. Man har fortfarande inte börjat subventionera pendlingen ordentligt. Det har ju kommit sen efterhand. Va? Och då gick det bara de rika som kan använda bron. Vi börjar komma tillbaka till det. Va? Alltså om du pendlar, om du är en sån här högbetald specialist, då kan du ju arbetspendla i din Mercedes. Och då kanske det är 5 minuters försening. Det kan man ju leva med i ett halvår eller två. Det är inte det vi pratar om, utan det är ju de här tågen som tar den stora smällen som är så viktiga. Och det går att lösa det smartare och enklare. Det har ju, säger också Ygeman när vi pratar om dem. Mm. De påstår i alla fall att de jobbar med det. Samtidigt säger Danmarks justitieminister Søren Pind att de måste titta över den danska grundlagen som har ett skydd lite mot utländska tjänstemän sedan andra världskriget och ockupationen. Så det finns inte helt lätt att göra danska. Jag noterar dock att det har gått att ha svensk på Dan. Det gick till Kerry, amerikansk utrikesministern, var i Köpenhamn för några dagar sedan. Då gick det bara att låna in svensk polis för att skydda honom. Så att jag tror att det där är inte riktigt bara en juridisk aspekt kanske. En kommentar där också, för att det handlar inte bara om att man ska ha råd att köra bil. Ska man jobba i centrala Köpenhamn som du var inne på, det kostar en förmögenhet att parkera. Och det tar också, du har en Stockholmsliknande trafik i och runt Köpenhamn. Så att ta sig till Köpenhamns innerstad i rusningstrafik och parkera, det är inte så lätt även om man har råd till det, för det tar en väldigt, väldigt lång tid. Mm. Det kan ta väldigt lång tid att köra runt eller genom Köpenhamn, så att det är ju en tillgänglighetsfråga överhuvudtaget.
Och då kan jag ska berätta då att det finns beslut om ID-kontroller är förlängt så det gäller till och med 3 november. Gränskontrollerna i Sverige förlängda till 12 november och i Danmark till 11 november. Ja. Det pågår också ett regeringsuppdrag som vi också är med på en hörna som handlar om att utreda effekterna inför nästa beslut om ID-kontroller. Så jag tänkte faktiskt kunna passa på att fråga er i publiken här. Hur många av er tror att efter den 3 november att ID-kontrollerna försvinner? Hur många? Upp med handen. Hur många tror på det? En. Två. Hur många tror att de är kvar? Det var en ruskigt negativ bild här. Mm. Vad säger ni själva om den? Ja. Ja, jag har Mick kom här till dig. Ja, alltså Kristina Glad heter jag. Jag sitter i kollektivtrafiknämnden. Mm. Så att jag har ju lite med de här frågorna att göra. Och en fråga, jag får ju rätt mycket mejl ifrån pendlarna, ska jag då säga. Och det de säger är ju att vi bryr oss inte om det är Stockholm eller Skåne eller Danmark som äger den här frågan. Vi vill ha en lösning för oss. Mm. Och då kan jag ju tycka att när vi nu sitter här och säger allihopa att vi tror att de här ID-kontrollerna kommer att vara kvar. Om vi då hade varit en vanlig affärsverksamhet, då hade vi ju sagt så här att så här ser livet ut. Hur löser vi det här? Och då tycker jag vill ställa frågan till dig Per. Alltså, vilka diskussioner har ni då för att vi också ska komma? Alltså inte bara säga till Ygeman hur löser du detta med din danska kollega utan... Vilka diskussioner har vi verkligen aktivt? Vi vet att det finns ett förslag som du presenterade här med att man skulle kunna lösa det med tillbaka till 10-minuters trafik. Men finns det några andra förslag som diskuteras för att lösa detta? Så att de här pendlarna upplever att vi verkligen bryr oss om dem. Inte bara sitter här och ondgör oss över att man i Stockholm beslutade att införa de här kontrollerna. För det är så de upplever det. Ja, vad vi gör konkret är två saker. Dels har vi tittat på juridiken kring detta. Och det är ju så att vad gäller ID-kontrollerna så är de ju enligt vår juridiska expertis helt enkelt inte förenliga med rättsläget som det ser ut idag. De är alltså olagliga. Och det betyder att, och det beror på att de är utformade som de är. Och det betyder att om man ska genomföra legala kontroller så måste man förändra hur de är inriktade. Det är därför så att säga det är relevant att gå till JIKO och be pendlare kräva ersättning. För då startar vi den processen. Då tvingar vi igång en analys kring det, om man uttrycker det så. Det andra vi kan göra är att prata direkt med politiken. Det är ändå på ministernivå och det måste lösas. Och då har vi först och främst jobbat mot den svenska sidan eftersom vi är svenskar. Men vi har också haft kontakter bland annat med den danska trafikministern om det. Och det är ju för att skapa sense of urgency. Det finns ju ett antal scenarier man kan ta till för att lösa det. Det handlar om att bygga politisk vilja. Och den beror på två saker, tror jag. Det ena är tid, helt enkelt. Det vill säga, man kommer inte, finns nog en tendens att man inte agerar förrän det har förflutit en viss tid. Det finns ju opinioner att ta hänsyn till utöver de som finns i regionen. Det är därför Sörmpin tänker som jag. Och det andra är ju vilket opinionstryck det är i regionen. Va? Så det är de två parametrarna som politikerna tittar på. Har du någon tanke kring det? Jag skulle bara tillägga där, för att jag har jobbat länge med just att personal kompetens pendlar över Öresund. Och ett stort problem som jag ser under tiden jag arbetade i Köpenhamn det är att från Malmös horisont så förväxlar vi lätt Köpenhamn med Danmark. Alltså Folketinget och Region Huvudstaden. Det är två helt olika saker. Alltså borgmästaren i Köpenhamn har ett intresse. Folketinget har något helt annat. De prioriterar mycket jylländska motorvägar och arbetar liksom för hela Danmark. Så att det är också en utmaning när man pratar. Svenska ministrar är långt från Malmö. Och danska ministrar är väldigt långt från Köpenhamn stad. Många, många gånger. Och jag tror vi... Det är också det här med vad som är intressant för danska ministrar. Det är inte alltid samma sak som är intressant för Region Huvudstaden. Och det måste vi liksom också hjälpa till att jobba med. Det gäller alla gränshinder vad gäller arbete. Men då kommer vi tillbaka på det egentligen ni två pekar och analyser. Mm. Att det är pendlarna efterlyser ofta konkreta praktiska lösningar som kanske inte behöver krocka med politik. Det är mer känslig politik att prata om gränshinders vara eller inte vara. Det måste vara mindre känsla att prata om lösningar som perrong till sammanslagna kontroller, den sortens lösningar. Alltså man har ju lige nu jobbar man med två, eller man jobbar bara med det ena förslag, och det är
DSB är i ögonblicket vid undersöka om man kan använda det samma spår som man kör in på det samma spår och låta folk precis hur det föregår. Det är det ingen där vet, så det kan heller inte stå här och berätta. Men att man håller det hela på det samma spår, för så tar man inte kapacitet från spår 2 som man kommer in på idag. Och det är det som gör hela forskellen. För om de kan få det inrättat så allt föregår på spår 1, tåget kommer in på spår 1, ID-kontrollen är på spår 1 och du kopplar på tåget igen på spår 1, så kan vi få 10 minuters driften tillbaka igen. Ett annat förslag som har varit framme, det är att köra liksom SJ gör X2000 och Bornholmer-tåget, kör direkt från spår 26 på Københavns hovedbanegård och kör via godsspårene uden om lufthavnen och så direkt till Hyllie till gränskontrollen. Men som det ser ut nu så har siger Skånetrafiken, så har man inte tågmateriel nog till den lösning, för den lösning man kör idag brukar alla tågsätt. Och då kommer jag tillbaka på en slutsats du berättade för mig innan också, att det handlar om att den transportslag som redan från början har en bristande kapacitet och bristande teknikalitet blir väldigt mycket mer avslöjad när det kommer gränskontroller. För där sannar ni på Öresundsbron har ju uppenbarligen stor kapacitet i betalstationen i Lernacken. Och det gör ju att ni har kunnat slussa igenom bilar på ett helt annat sätt, medan man då på tågen har slitna tåg, man har Kastrup. Så man trodde, du pekar på det här med direktörernas bro, det var att ingen räknade, om man tittar på en gammal analys, man trodde det inte skulle bli den här pendelregionen. Man räknade med att det skulle bli mer rikstrafik och mindre av framförallt restaurangjobb, butiksjobb. Det var specialistjobb, om man tittar på att prata mycket om forskarjobb. Man och man, de som gjorde kalkylerna, räknade på det. Men det finns ju en rad praktiska saker man skulle kunna göra faktiskt. Om du sätter 2 stycken trafikexperter på detta i 30 minuter så kommer de på en 5-6 sätt att lösa detta rent logistiskt. Sen finns det då ett antal politiska och så att säga infrastrukturrelaterade utmaningar för att implementera dem, och flera av dem är ganska lätta att lösa. Och där fick du sista ordet. Tack. För då måste jag säga från pendlarnas vägnar att de har också fantastiskt många förslag, och bland dem finns det nog ett och annat guldkorn. Jag tror också att de har liksom presenterat några nu, så det tycker jag också man ska ta vara på. Går ni in på Facebook på något sätt, Broen Live och Forum, som är pendlarnas organ, så finns det just nu 20 stycken konkreta förslag, och det är en del så busenkla som att sätta upp en terminal när man hoppar av metron på flygplatsen i Kastrup, så man ser, behöver jag springa till tåget eller behöver jag inte springa. Så ibland är det inte mer avancerade lösningar för att förbättra vardagen också. Så där finns en konkret 20-punktslista. Så det är kanske så att ni skulle göra er 20-punktslista till efter sommaren. Tiden bara innan måste sluta, och de har sagt till oss att vi ska vara ordentliga så att tåget härifrån går i tid nämligen. Jag ska bara säga stort tack. Du satte punkten på Britt att det handlar om en brytningstid. Hur länge är tillfällig lösning? Där vågar man besluta. Du pekar på stressade pendlar. Glöm inte människan bakom det. Du har pekat på just att det finns fortfarande de som vill jobba med det högavlönade som kan ta bil till jobbet. Och du uppmanar uppenbarligen att det finns lösningar om man bara vill. Tack så hemskt mycket för att ni ställde upp här idag. Tack på kära publiken att ni var så många som kom hit i solskenet och lyssnade på det här. Passa på att ställa frågor efteråt. På borden finns analyserna för den som vill läsa mer. Tack så mycket.